And there was always something happening. The police would come out all the time. You know, neighbors complaining, fights, robberies, name it. Everything is happening around here. We're also regularly filming like hip-hop videos and things like that. Hip-hop kind of ghetto feeling here, so but I've seen it quite a lot that they were filming. Hambo-nätverket, eller NBA som de själva kallar sig, har etablerat sig och har sin bas i Hagalund i Solna i norra Stockholm. NBA bedriver även narkotikahandel i andra delar av Solna. Under 2021 till 2023 har nätverket varit inblandade i ett flertal mordförsök med vapen, vilka bedöms härröra från konflikter om narkotikamarknaden. Gänget har konfliktytor mot andra kriminella nätverk och aktörer och risken för våld bedöms som hög vid konfrontation. Deras fiender historiskt har varit HSL, även kallade Headshot-ligan, samt en gruppering från Bagartorp och Ulriksdalsområdet. Flera medlemmar i NBA är även dömda för misshandel av en ung gängmedlem kopplat till Hjulstabarnen och Dödspatrullen. Nätverket har i flertalet olika chattar och med bilder på individer i nätverket som bär tatueringen NBA. Tatueringen är olika versioner av texten NBA och i bakgrunden en person som håller en pistol upp i luften. De individer som påstås ingå i gänget som polisen kontrollerar bär ofta skottsäker skyddsväst. Hagalund är uppbyggt med stora garage och källargångar och i dessa har flera narkotikagömmor och även säljare av narkotika hittats av polisen. Att visa upp sig på sociala medier har under de senaste åren blivit mycket viktigare för personer i kriminella nätverk och för gängets varumärke. Man visar upp pengar, vapen, kläder, smycken och annat som bidrar till att stärka personen eller nätverkets image som framgångsrika och farliga. I de här sammanhangen lägger man gärna upp en sekvens på sociala medier med sig själv och med en rapplåt i bakgrunden som förmedlar budskapet man vill få fram till motståndarsidan. Det här ser polisen i de flesta kriminella nätverken i Stockholm. Under 2020 ska ett antal kriminella i Solna ha bestämt sig för att ta över eller ta tillbaka den lokala narkotikamarknaden i Solnaområdet som vid den tiden dominerades av Headshot-ligan, HSL. Enligt de krypterade chattarna ska NBA ha kraftsamlat under 2020 för att ta över narkotikamarknaden från delar av Solna där HSL styrt. Bakgrunden till konflikten mellan NBA och HSL ska ha börjat redan 2016 när HSL enligt uppgifter körde ut en lokal gruppering i Hagalund från området. 21 juni 2016, vid 13 minuter över 8 på tisdagskvällen, fick polisen larm om skottlossning utanför Willys på Hagalundsgatan. Enligt vittnen hade ett antal personer stått utanför mataffären och bråkat högljutt. Sen drar någon fram en pistol och flera skott avlossas. Polisen hittade en tomhylsa på brottsplatsen. Skytten sköt in i Willys mot Hassan, tillhörande HSL. Efter skjutningen kontrollerades en man som misstänktes för narkotikabrott och greps. Vid en husrannsakan i en intilliggande lägenhet anträffades bland annat ett vapen av polisen. En av medlemmarna från den lokala grupperingen i Hagalund fick ett långt fängelsestraff för mordförsöket mot Hassan. Därefter uppges HSL tagit över trakten. Spola fram några år och redan i början av 2021 anses NBA ha tagit över försäljningen av cannabis i Solna och Hagalund. Tidigare dominerades försäljningen i Hagalund av Headshot-ligan med Hassan som den ledande figuren för området. Detta ledde till en konflikt mellan HSL och NBA som år 2021 resulterade i flera våldsdåd. Den 26 januari 2021 skickade en av NBA-medlemmarna meddelandet: "Låt oss ha hela Solna till sommaren." 28 januari 2021. Polisen larmades vid klockan 21:48 på torsdagskvällen sedan flera vittnen larmat om att de har hört skott i Hagalund. Vittnen har sett ett par maskerade personer lämna platsen efter att ha skjutit mot en bil. Polisen hittade tomhylsor men ingen person blev skadad.
2 februari 2021. Vid klockan 7 på tisdagskvällen fick polisen det första larmsamtalet om en skottlossning vid en port i Hagalund i Solna. På platsen hittades en ung man skjuten, enligt uppgifter med en skottskada i halsen. Offret, som var 22 år, dör av sina skador. Offret var dömd för mindre brott vid flera tillfällen och enligt uppgifter kopplades han till HSL. I en hemlig chatt mellan NBA-medlemmar från 11 februari 2021 skrevs det: "Vi gjorde så nyss med Solna. Vi tog tillbaka den sista delen av Solna som är vårt. Nu är det våra juniorer som vaktar Hagalund." Den 15 februari skickades ett annat meddelande: "För bror, mina killar har tagit ut Hagabanen ifrån Haga. Nu handlar det om att lokalisera dem och klippa dem." 21 maj 2021. Flera personer larmade om en skottlossning och man hittar minst en tomhylsa på brottsplatsen i Hagalund. 24 augusti 2021. Polisen blev beordrade till Hagalundsgatan i Solna vid klockan 4 på tisdagen, då en beväpnad person har setts till. Den misstänkte har varit utklädd i burkaliknande kläder och har sedan gått in på en sportbar i Hagalund och försökt döda målsägande. Men vapnet klickar och mordförsöket misslyckas. Målsägande är Mo, då en ledare inom NBA-nätverket. I en telefon tagen i beslag finns en gruppbild tagen i Hagalund knappt en timme efter mordförsöket. Gruppbilden med ledarfiguren Mo och resten av NBA har kommentaren "Try again, era horungar." 25 augusti 2021. Klockan 21.57 på onsdagskvällen fick polisen in larm om skottlossning mellan Bergshamra och Stocksund i Danderyds kommun. En man i en bil har blivit beskjuten. Kort därefter inkom en man till sjukhus med skottskador i bröstet och i benen. Den som sköts var då 26-åriga Hassan från HSL och han skadades svårt men överlevde mordförsöket. Detta anses vara en snabb hämnd från NBA för mordförsöket dagen innan. Mo var en av de 4 misstänkta som greps samma dag som skottlossningen för inblandning i mordförsöket. Inget åtal har kommit för mordförsöket. I december 2021 häktades 4 utpekade medlemmar av NBA, åtalade för bland annat grovt narkotikabrott. 4 utav dem dömdes senare till fängelse mellan 4 och 7 år. En ung man som är medlem i NBA-nätverket är rappare och under 2022 släpper rapparen LeBlockBoy flera låtar och musikvideos med hyllningar till NBA-gänget och anspelningar riktade mot motståndarsidan. NBA free, vart är eran vän Abo 6 feet deep? 27 oktober 2022. Polisen larmades klockan 18.44 på torsdagskvällen om skottlossning i Hagalund. Mycket människor har ringt in om att skott har avlossats och människor har sett springa omkring. Man hittar senare en lägenhet som har skotthål i fönstren och i väggen inne i bostaden. Rapparen LeBlockBoy lägger upp en selfie på sig själv på en story på sin Instagram någon timme senare samma kväll där han skriver "hahaha" och verkar håna dem som sköt. 16 januari 2023. Vid klockan 19.38 på måndagskvällen får polisen in larm om en skjutning i Solna. Mitt i den intensiva, dagliga våldsvågen i Stockholm och Uppsala skjuts en ung man med flera skott i Hagalund. Han ska enligt uppgifter blivit skjuten bakifrån av flera maskerade gärningsmän på en gård i ett bostadsområde. Enligt uppgifter blir offret skjuten med minst ett skott i ryggen och ett skott i nacken. Rapparen LeBlockBoy, nu 22 år gammal, är offret. Han blir allvarligt skadad men överlever mordförsöket. Det verkar ha skett någon form av intern splittring inom NBA vid det här laget, då överlevande rapparen LeBlockBoy verkar utfrusen från nätverket och NBA-gängets nya rappare verkar dissa honom. Diverse hån mot varandra kan också ses på social media mellan sidorna. Inte gangställen här som häktar här och fattas. Dagen jag blir nackad, låg på backen och jag skrattar. Rolig värld, en rolig guys. Du är rädd för kan bli orolig till bara så här. 2023 fortsätter och flera grova våldsdåd sker med koppling
till NBA. Fick nyss info man kommer försöka köra idag. Jag skickar min. Han avslutar direkt. Opsen går mot Willys. Alltså det är klart, kör. Rapparen är där. Bror, ring klivarna. Båda skyttarna som var svartklädda stod bakom Willys innan de sprang fram och sköt mitt i centrum. Därför sköts en 34-årig gängman med 15 skott på nära håll med en AK-47 av en 16-årig lönnmördare mitt på ljusa dagen i ett centrum. Vilka gäng är inblandade? Vem var måltavlan? Vem dödades? Vilka var skyttarna? Och vilka var de som beställde skjutningarna? Allt får ni reda på i denna video. I början av 2023 pekas två bröder, 22-åriga Leo och 26-åriga Nico, ut av polisen att tillhöra en kriminell gruppering från Bagartorp i Solna kommun i Stockholm. Polisen kallar dem internt LB1. Bröderna har dömts samt förekommit i polisutredningar om grova narkotikabrott, mordförsök och grova vapenbrott i Gävle, Norrköping och Stockholm. Brödernas lillebror, 19-åriga Giovanni, mördades brutalt i ett uppmärksammat fall i september 2023 under den väldigt intensiva andra våldsvågen då bland annat 7 personer sköts ihjäl på 12 dagar i Sverige. Giovanni mördades på öppen gata den 13 september mitt på Vanidisvägen i Vasastan i centrala Stockholm. Man har flera misstänkta för mordet på Giovanni, men fallet har inte kommit till åtal ännu. Men en 19-åring från Malmö är misstänkt för detta mord samt medhjälp till mord i Uppsala. En av dessa bröder samt deras farbror förekommer i utredningen om mordförsök inom Gävles gängkrig under 2020. Bland annat i den misstänkta bröllopsmassakern som skulle äga rum i Borlänge. I maj 2023 så är det uppenbart i chattmaterialet från utredningen att bägge sidor har en konflikt och att någonting kommer ske. Efter flera medlemmar i NBA-nätverket året innan har fått långa fängelsestraff och en intern splittring och konflikt inom det egna gänget verkar ha skett, så är läget just då inte stabilt. Detta verkar även gälla för de olika andra grupperingarna som finns i Haga, Bagartorp och Ulriksdalsområdet. Enligt vissa uppgifter har en springpojke till NBA blivit rånad i Bagartorp, Ulriksdalsområdet och en konflikt uppstår. Loco Boys eller LB1 sägs vara grupperingen de två bröderna Leo och Nico tillhör. Och enligt utredningen misstänks de för att ha utfört flera uppdrag åt Rawa Majid, den kurdiska räven, tidigare. 30 maj 2023, morddagen. Vid klockan 16:50 blir offret, Razi, som kommer från Källvägen på väg mot Hagalund på en sparkcykel, stoppad av en polispatrull. Razi säger till patrullen att han har varit i city och handlat en kebabrulle som han har med sig. Klockan 5:05 efter stoppet med patrullen och Razi vidare i riktning mot Sunnanskolan. Strax efter 5:08 ser man Razi på övervakningsbilder på gångbron utanför Willys i Hagalund centrum gåendes med en vän som han samtalar med. 5:09 reagerar civila personer nedanför Willys som att något händer. Vid klockan 5:09 på tisdagen kommer första samtalet om skottlossning i Hagalund. När polisen kommer till brottsplatsen så är det kaosartade scener i området och de hittar 2 svårt skottskadade män. En av dem förklaras död direkt på plats. Den andra skottskadade unga mannen ligger bara några meter från den avlidna och är helt svartklädd och maskerad. Han blöder kraftigt och har precis blivit misshandlad av 3 andra män när han ligger ner. På filminspelningar från allmänheten har nästan hela förloppet efter skottlossningen fångats på video. Där kan man se en tredje man, också han helt svartklädd, ser ut att försöka hjälpa den skottskadade unga mannen, men ger upp och springer bort från platsen och samtidigt slänger ett automatvapen i buskarna. Vad är det som precis har hänt och varför? I en beslagtagen telefon hittar man en större chattgrupp där NBA-nätverket kommunicerar.
Där framkommer det att redan den 24 maj vet NBA att saker är på gång. Det framkommer även att de alla ska ha ett möte snart in i stan och prata om saker, då flera upplever att det saknas struktur inom nätverket. Klockan 4 skriver en av dem: grabbar, så alla vet, det finns stor chans att horungarna kommer försöka på oss närmaste dagarna. Samma dag skriver han även: hur många är vi som behöver västar? Därefter diskuteras pris på västar samt var och när det går att lösa. 27 maj klockan 14.41 skickar KT en bild till gruppchatten. Någon skriver: vem är det? Negro Dinero och Chino. Och användaren som kopplas till offret, Razi, skriver då: är detta horungarna? 2 tjockisar. Vidare skriver Razi: vad är det med er? Knulla han där på plats. Öppna han. Enligt uppgifter från polisen kallas Locoboys-bröderna online i krypterade chattar med användarnamnen Leo har Negro Dinero och hans bror Nico Chino. 28 maj 3:05. Grabbar, ingen går till orten idag. Fick nyss info man kommer försöka köra idag och tills vi har struktur och folk börjar ta sina ansvar. Gå inte dit om det inte är minst 7 pers ute. Någon annan svarar: om folk ser små barn som de inte känner igen, slå ihjäl dem. 30 maj, morddagen. Klockan 15.24 skriver en: vi håller på att lägga stenar också vid vägar. Spirre skriver därefter: grabbar, lägg ut stenar överallt. Klockan 4:09 skriver målsägande, offret, Razi, sitt sista meddelande i chatten: jag kommer boys. Går några personer så ryktet kommer tillbaka att vi checkar allt och alla och många. Spirre skickar en bild på en bro i Hagalund och skriver: en moppe åkte upp därifrån. 16:49 skickar en annan en bild på ett fordon och skriver Aina. En annan svarar: åkte de ut eller? En annan svarar: de åker upp. Haha, det är stängt där ju. Spirre skriver: hahaha, ni la stenar där va? Vart är Aina? Spirre skriver: grabbar, gå 2-2 så ni spanar från hela orten, inte bara en sida. Om man inte har mask, gå fram. Aina står med Nala. En annan skriver: gå flera mot han. En annan skriver: filma. En annan skriver då: vi kollade svarta shunon. Går mot Aina nu. En annan skriver: han var chill, era lallare. Sunnan, Ainan, har kommit förbi. Stena bara. Nej, de har ej kommit förbi stenarna. Nu de är precis vid stenarna. En annan svarar då: stenarna funkar walla. Från motståndarsidan kan man se ett stort antal meddelanden i en gruppchatt med 8 deltagare vid namn Köra från den 28 maj fram till strax efter mordet har ägt rum den 30 maj. Okej, men ska vi köra på ungar eller väntar vi på balen? Tror du ens lilla råttan kommer våga visa sig ute? En annan skriver till utförarna: är ni startklara? Vi håller på att fiska go. Redo för att köra? Allt klart? I chattarna den 28 förekommer det tal om plats där mordet ska utföras. Det visar sig sedan vara samma plats som mordet sedan sker i Hagalund 2 dagar senare. Detta baseras på att exempelvis platserna Solna station och restaurangen Basic nämns. Du vet var Basic ligger va? Rörelse med Voi i Hagalund. Skicka spanaren till Solna station Indiskan. Basic ligger precis vid bilen där mobilen och kolven till AK47an, mordvapnet, hittades. Även mataffären Willys som nämns ligger nära anslutning till brottsplatsen. Senare på kvällen överges försöken att utföra något denna dag och att man ska försöka igen imorgon framkommer. 29 maj. Även denna dag planeras det att gruppen ska utföra något i Hagalund. Med tanke på vad som sedan sker dagen efter så är hypotesen att det planeras att skjuta mot den rivaliserande sidan även denna dag. Det skrivs bland annat: gör er redo. Goare 24/7 idag. Idag kommer det jappas grejer. Rörelse nu Hagalundsgatan. Inte våra mål men deras ungar. Detta anser myndigheterna stärker hypotesen att denna chatt är menad för att planera och utföra ett mord alternativt en skjutning mot den rivaliserande sidan. Skriv till Baronen 2021 på Wicker, det är en av de misstänkta måltavlans användarnamn. Spanaren täcker inte den sidan. Gå och ställ dig där tills vi vet att de är aktiva. Rapparen nya är ute jag tror. Försöken överges även denna dag. Var startklar i Solna 13:00.
Var med varandra imorgon. Ni handlar, äter lite, sen direkt 13-tiden. Vi kör. 30 maj, morddagen. Skyttarna sitter i bilen vid Basic och väntar på att spanarna säger till dem vart de ska gå och utföra skjutningen. Vit tröja. Han är tredje ledaren. Då är det confirm att rapparen är där. De är på bron. De pekar mot kiosken. Hallå, möt oss i Basic. Köra på dem inne i 11 utanför där vid bron de står, va? Vinka in dig. Visa dem istället. Gå fucking guida dem. Vart är de? Jag visar dem. Opsen går mot Willys. Balen är exakt utanför Willys. Grå tröja. Balen svart jacka. De går mot 11. 1 minut senare sker mordet. På brottsplatsen beskrivs följande händelseförlopp av olika vittnen. Båda skyttarna, 19 och 16 år, som var svartklädda, stod bakom Willys i Hagalund centrum innan de sprang fram. 16-åringen är beväpnad med en AK-47 utan kolv och 19-åringen är beväpnad med en halvautomatisk, modifierad startgas-signalpistol av märket Soraki. Ett ögonvittne beskriver att följande hände sedan. På gångbron kommer 2 personer springandes med vapen rakt framför vittnet. Personerna springer runt hörnet på Willys-byggnaden och i samband med detta hör vittnet att det avlossas skott från både en pistol och ett automatvapen. Vittnet får sedan sikt över personerna med vapen igen och då tillsammans med målsägande. Det uppstår ett tumult mellan målsägande och mannen som hade automatvapnet. Vittnet såg hur målsägande håller i vapnet samtidigt som gärningsmannen försöker dra tillbaka det. Under tumultet avlossas flera skott som vittnet tror träffar målsägande. Målsäganden faller till marken och hamnar i en position som liknar en armhävning. Målsägande försöker i den positionen att vända på sig för att undvika situationen och då kommer mannen med pistol och avlossar 2 skott i huvudet på målsägande, enligt vittnet. Under tumultet mellan målsägande och mannen med Kalashnikoven ramlade båda 2. I samband med att mannen med pistol kommer och avlossar skott mot målsägande så reser sig mannen med Kalashnikoven och avlossar ytterligare skott som han inte har kontroll över. Detta när han håller på att resa sig upp. Vittnet upplever att de skotten träffar medgärningsmannen, 19-åringen med pistolen. Mannen med pistolen faller ihop på marken och tappar sitt vapen som landar precis bredvid huvudet på målsäganden. Mannen med Kalashnikoven som nu har rest sig går runt både hans medgärningsman och målsägande och ställer sig framför målsägande. Han riktar sitt vapen mot målsägandens huvud och avlossar flertalet skott på cirka 1 meters avstånd. Mannen med pistolen har under den tiden rest sig upp och förflyttat sig cirka 4 meter där han sedan faller ihop. Mannen med automatvapnet går fram till sin kumpan som ligger ner, försöker få upp honom men det går inte och flyr då från platsen. Detta vittne har inte någon gång under händelsen sett att målsägande haft ett eget vapen. Vittnet upplevde att offret försvarade sig med händerna när han och mannen med automatvapnet hade dragkamp om det vapnet. En pistol hittades i närheten av dödsoffrets huvud på brottsplatsen. Offret ihjälskjutna, 34-åriga Razi, har enligt polisutredningar kopplingar till det kriminella nätverk som kallar sig NBA och han har tidigare dömts till fängelse för bland annat narkotikabrott och grovt vapenbrott. Vid husrannsakan hemma hos hans flickvän efter mordet hittar man bland annat över 1,2 miljoner kronor i kontanter, en Rolex samt ett guldsmycke i en av garderoberna i sovrummet. Razi nämns dock inte via sitt namn eller smeknamn en enda gång, så förmodligen var han inte en av de tilltänkta måltavlorna i NBA. I den tidigare nämnda chattgruppen där mordet planeras kan man se att Balen, rapparen Spirre och att den tredje ledaren nämns som måltavlor. Offrets skador anses vara svårbedömt under obduktionen och exakt hur många gånger offret har blivit skjuten. Men enligt undersökningsfynden rör det sig mellan cirka 12 till 15 skott som offret har blivit träffad av. Flera utav dem i huvudet. Han har ett ingångshål i vänstra sidan av bakhuvudet, cirka 2 stycken i vänstra sidan av pannan, ett eventuellt ingångshål nära det vänstra örat, högra och vänstra armen, i vänstra sidan av bröstkorgen
vänstra sidan av buken. Han har även blivit träffad i låren och i benen. Det framgår även att Razi har varit i handgemäng med minst en av de 2 skyttarna. Och ett skott har gått av. För på brottsplatsen påvisades även en hylsa, en patron och en kula på platsen med sannolikt 9 mm kaliber. Rättsläkaren påpekar att hålen från ett pistolskott brukar vara snyggare och kulan brukar stanna kvar i kroppen. Men dock går det inte att helt utesluta att offret Razi blivit skjuten med pistolen i huvudet innan han blev skjuten med automatvapnet. Den 19-åriga gärningsmannen ligger alltså kvar på brottsplatsen nära sitt offer och blöder kraftigt. Han har blivit träffad av misstag med flera skott från den AK-47 hans 16-åriga kumpan använde för att döda offret. 19-åringen är allvarligt skottskadad och medan han blir behandlad och skyddad av allmänheten innan polisen dyker upp så börjar några av mordoffrets vänner misshandla honom. 19-åringen förs sedan till sjukhuset där han senare blir gripen. 19-åriga Seth har blivit skjuten med möjligen 3 skott från en AK-47. I alla fall vänstra armen och i högra benet. Det kan inte uteslutas att någon av skadorna utgjorts av en ricochet. Efter mordet på 34-åringen försökte 16-åriga Obed, som kallar sig själv Rambo, hjälpa den skottskadade 19-åriga Seth från platsen. Men han lyckades bara släpa honom en kort bit innan han gav upp. Han började då springa bort och kastade sitt automatvapen i buskarna. Sen fortsatte han fly och fångades på bild av flera kameror under sin flyktväg. Han dumpade sina brottskläder i en soptunna utanför Vasavägen 8 i Solna innan han sprang vidare mot Näckrosens tunnelbana där han fångades på övervakningskameror. Han åkte sedan hem till Enskededalen i södra Stockholm och han greps ett par dagar senare misstänkt för mordet i Hagalund. Sedan också för ett dubbelmordförsök i Göteborg 12 dagar tidigare. I chatten bland motståndarsidan hyllas skjutningen direkt efteråt genom exempelvis följande meddelanden. Jackpot. Bästa. Äntligen horungar. Yes. Horungar. Lämna gruppspanare. Ta bort signallappen. Efter mordet ser man att en av personerna från chatten skriver till en av skyttarnas telefon, Obed, och frågar om han kom undan. Detta meddelande hittades på en telefon i bilen utanför Basic som användes av gärningsmännen innan mordet och skulle förmodligen varit flyktbilen om Seth inte hade skottskadats. De åtalade skyttarna, Obed Matondo som tidigare är ostraffad och numera är 17 år, anses vara gärningsmannen man ser springa från brottsplatsen och dumpa automatvapnet. Och han står åtalad för mord och grovt vapenbrott. Seth Hauja, 19 år gammal, är den andra åtalade skytten. Seth greps direkt på brottsplatsen där han själv hade blivit skjuten av Obed, den andra gärningsmannen, efter kaoset på platsen. Albin, 26 år, blev gripen några veckor efter mordet och är åtalad för medhjälp till mord och är en av spanarna vid brottsplatsen på morddagen, enligt polisen. Hani, 32 år, medborgare i Eritrea, blev gripen i juli och han är åtalad för medhjälp till mord. Hani anses tillsammans med sin vän Albin vara en av spanarna på brottsplatsen vid morddagen, enligt polisen. Albin och Hani hade fångats på övervakningskameror i närheten av brottsplatsen, även tillsammans. Vissa övervakningsbilder som visar dem när de håller på med sina telefoner är exakt synkade med när spanarna i chattgruppen ger statusrapporter. Det är bara de så kallade utförarna och medhjälparna till mordet som har åtalats. Ingen har åtalats ännu för anstiftan, alltså för beställningen av mordet. Både Albin och Seth har figurerat i flera andra utredningar kopplade till Loco Boys, LB1. Seth, gärningsmannen som greps på brottsplatsen, ska den senaste månaden bott hemma hos en annan ung man som kopplas till Loco Boys i Bagartorpsringen. Man gör en husrannsakan där och i lägenheten hittades lite kontanter som togs i beslag. En skyddsväst som uppfattades som svettig och blöt togs i beslag från källarförrådet samt några svarta byxor. 1 juni 2023. Dagen efter mordet kallades polisen till en lägenhet på Haningevägen i Haninge för en man har blivit knivskuren i halsen.
Skadorna var av lättare karaktär och bedömdes av sjukvårdspersonal ej vara livshotande. Offret Hani uppgav att han inte ville medverka i ärendet, men uppgifter framkom gällande att det var en vän till honom, alltså Albin, som begått brottet, men att vännen inte mådde bra psykiskt. Beslut fattas om husrannsakan på adressen. Vid husrannsakan är lägenhetsdörren öppen. Lägenheten bedöms vara en missbrukarlägenhet. Det finns inga tecken i lägenheten som styrker att det skulle vara en brottsplats. Vid slagning framkommer det att offret, Hani, är efterlyst. En film är hittad i Hanis telefon och är skapad 1 juni klockan 14:06 på morgonen. På filmen kan man se Albin stå i toalettöppningen hemma hos Hani i Haninge. Det konstateras genom att Hani frågar vart Albin är och han säger att han är hemma hos Hani i Haninge. Man kan se att Albin inte vill lämna toaletten då han upplevs tro att någon vill honom illa. Enligt Hani har han varit inne på toaletten i 12 timmar. Hani försöker få Albin att komma och sätta sig i soffan. Man kan förstå att Albin är nojig över något. En stor del av bevisningen består av en större mängd DNA-träffar, bland annat på mordvapnet, brottskläder, handskar, flyktbil, övervakningsbilder samt information från beslagtagna mobiltelefoner. 9 juni 2023, vid klockan 21:56 på fredagskvällen kom det larm om skottlossning i Bagartorpsringen i Solna. En polispatrull hittade en skottskadad man i en lekpark. En stund senare hittades ytterligare en skottskadad man en bit bort. De båda offren, män i övre 20-årsåldern, fördes till sjukhus med ambulans. Skadorna var inte livshotande. Enligt vissa uppgifter kan gärningsmannen ha flytt platsen på en elsparkcykel efter skjutningen. Dessa mordförsök utreds som en misstänkt hämnd för mordet den 30 maj i Hagalund. Men att man sköt fel personer är en av flera teorier. Vill ni att vi fortsätter täcka de här händelserna och de här gängen, skriv det i kommentarerna.